Hur känns det sån här dag? Nej, fantastisk dag och till och med vädret är perfekt idag så det är mycket bra. En fråga som alla ställer sig är ju, hur mår Anna idag? Anna mår efter omständigheterna bra, men vi ska komma ihåg att hon har en allvarlig hjärnskada som innebär att hon är ju inte helt med i matchen än. Men fysiskt har hon utvecklats väldigt bra på grund av sin fantastiskt fina träningsvilja. Ja, har hon fördel av att hon har varit en elitidrottare? Absolut, det är läkare och kompetent personal runt om henne. De tror inte att det är sant det som händer. Du säger själv också att hon inte är helt med i matchen. Utveckla det lite grann då. Från den 19 december i fjol när olyckan var så har hon ingen bra minnesbild kvar till vad som har hänt. Va? Men det kommer bit för bit, kommer även vidare även det. Va? Så att vi som träffar henne varje dag då, flera timmar om dagen, vi ser framgångar och det gör ju all personal och andra medarbetare också. Så att vi är förhoppningsfyllda. Och hur rent så att säga, hur mår hon psykiskt så att säga? Knyter hon näven? Hon fyllde ju 30 år i några dagar sedan och nu var ju skidlandslaget var ju hälsa på henne igår kväll och det är klart att när de åkte till Stelvio på träningsläger allihopa nu så det är klart hon blev ledsen och hon ville föra med. Va? Men hon har accepterat och hon är inte ledsen över de sakerna men hon skulle gärna vilja följa med. Varför valde hon att så att säga vara med idag som blir hennes första offentliga framträdande? Jag har varit väldigt engagerad tillsammans med den här duktiga ordföranden i klubben och styrelsen med den här tillkomsten av den här klubbstugan. Och då fick jag frågan och då sa jag vet inte, jag frågar Anna. Och då svarade Anna att om Charlotte Kalla kommer då kommer jag också. Varför sa hon så? Hon har ju varit här och sprungit och tränat på motionsspåret och sett den här bedrövliga gamla klubbstugan och hon känner att det behövs göra ett lyft här, vilket vi har fått nu. Är Charlotte och Anna bra vänner? Mycket bra vänner och de är ju samma årsbarn så det är jättebra. Och de har träffats flera gånger nu och de sitter här inne nu och kökelurar och fikar. Och du sa till mig tidigare också att en anledning till att Charlotte faktiskt vill vara med här, det var för att Anna skulle vara med. Ja, det stämmer. De umgås och pratar? Absolut. Vad har det betytt för Anna? Mycket, oerhört mycket. Hon kommer ju ihåg Charlotte och de ser ju glimten. De har ju tränat uppe i Östersund och på andra ställen på olika försäsongsövningar. Så att de har ju varit nominerade i landslag och SOK-aktiviteter så att de känner varandra väl. Nu ska vi strax släppa iväg dig Lars, du ska upp på scenen här. Men sista frågan, hur ser du Anna på framtiden? Jag vill bara citera de här läkarna som vi har som är fantastiska mot Anna och de sa vi som är hjärnkirurger och kan det här frågan, vi sysslar inte med prognoser och jag ansluter mig till deras uppfattning. Men ni är positiva? Ja men alldeles självklart, det är ju hela grunden för både Margareta och mitt arbete tillsammans med Anna att se möjligheter. Vi har ju en ny Anna med nya möjligheter, det är där vi står. Jag såg ett uttalande hon hade gjort själv i en artikel att hon skulle gå på julafton. Ja, hennes ambition är att hon ska göra det. Jag hoppas att hon klarar det. Hon har ju varit van att ställa upp målsättningar och OS-medalj och 19 världscupsegrar är väl ett bra svar på den frågan. Mycket bra där. Tack så mycket Lars. Då vänder vi oss till klubbens ordförande här, Alnö, Elin Östlund här. Hur känns det idag? Det känns fantastiskt. Vilken otrolig uppslutning vi har här och det är ju glädjande att så många vill vara med och fira den här dagen tillsammans med oss. Vad betyder det att Anna Holmlund är med här idag? Det betyder jättemycket för oss. Se bara på uppslutningen så kommer också tack vare henne och vi vill naturligtvis ta tillfället i akt och berätta om vad är det vi gör och vad vår verksamhet handlar om. Bakgrunden till hela projektet är egentligen att vi vill kunna leva upp till vår verksamhetsidé som handlar om att alla oavsett funktionell nivå ska kunna delta i våran verksamhet. Vad är din förhoppning med den här dagen? Ja, förhoppningen är att vi får visa upp vår fina nya tillgänglighetsanpassade föreningslokal och att folk också tar sig runt på våran asfalterade motionsslinga som också är tillgänglighetsanpassad, njuter av dagen och också vill fortsätta komma hit. Vi vill se oss som ett självklar punkt här på Alnö där man kan träffas för att idrotta och leka. Du, det är enormt mycket folk. Bara så jag börjar prata så har det fyllts på här. Trodde du att det skulle bli så här mycket folk? Nej, det trodde jag faktiskt inte. Även om jag vet att både Charlotte och Anna är otroligt stora och fina sportikoner i Sverige.